Lars Frick, analytiker Börsveckan, då står vi här igen. Berätta, mm. vad skriver ni om i det senaste numret? Vi har ett jättespännande nummer med gott och blandat. Så den här gången är det inget tema, det är ingen speciell sektor utan vi har lyft fram lite, kört lite stockpicking och hittat några case som vi gillar. Hexatronic är ett av dem. Jag tänkte just komma till det. Hexatronic, en populär aktie, var, kan ha vara upp 30% mm. någonting i år om jag inte helt fel underrättad? Vad är det ni ser i Hexatronic som är värt att ta upp? Ja, alltså Hexatronic som är verksamt inom fibermarknaden tycker vi är intressant för dess, framförallt för dess internationella verksamhet. I Sverige så var ju det här en boomande bransch under lång tid, och kan väl kanske bli igen. Men fiberutbyggnaden har liksom parkerat, så att här går det väldigt trögt. Däremot så finns ju samma behov av höghastighetsuppkopplingar i andra länder. Och det som är intressant med Hexatronic har varit skickliga i att bygga upp en verksamhet utanför Sverige som nu går väldigt bra. Så att, eh, Trots att marknaden just nu är parkerad i Sverige så ser vi bra tillväxtpotential här. Och det är ju intressant, det finns mycket starka grundläggande drivkrafter här. Det är en underpenetrerad marknad, det finns ett starkt politiskt intresse för att skapa bättre fiberutbyggnad och det finns också ett kommersiellt intresse förstås. Så vi ser att byggstenarna är liksom på plats, fundamentet är på plats här för Hexatronic. Så förutsättningarna för att Hexatronic ska ta del av den här växande marknaden är gynnsamma med andra ord? Exakt. Jag kunde inte sagt det bättre själv. <laughs> Hur ser du på värderingen då? Ja, men den är, den är intressant. Alltså, värderingen är inte särskilt hög givet tillväxtförutsättningarna. och det är inte, Vi pratar inte jättemycket utan det kanske är 5-6 organiskt. Eh, men till det så kan man också göra förvärv eh, i och med den här framförallt då, utlandsexpansionen. Och sen finns ju förstås som Kanske en liten bonus att skulle du ta fart igen i Sverige så, så kan det bli väldigt bra. Och en broms både här och även i Tyskland som är bolagets andra stora marknad är just utbyggnadskapacitet. Det ska ju grävas stiken och läggas ner fiber liksom rent fysiskt. Och det, det är det som är den trånga sektionen så det är inte efterfrågan som kniper så mycket utan det finns ett väldigt stort behov. Intressant. Sen är det så att du har skrivit en krönika också. Ni brukar ha gästkrönikörer yes ibland men idag fall lotten på Lars Frick. Vad, vilket ämne har du fokuserat på? Jag skriver lite grann om värdering inom forskningsbolag. Det tycker jag själv. Forskningsbolag, då menar du bioteknikbolag? Ja, bioteknik. ja. Ja, exakt. Det vanligaste där är ju egentligen att se hur långt fortskridna är projekten. Är man i preklinisk fas? Är man i klinisk fas? I så fall vilken? Och så gör man någon sorts värdering Utifrån det och Då har man ju kommit ganska nära. Liksom, är det nära ett marknadsgodkännande eller är det långt kvar att gå. Men det finns massa nyanser här. Vilket terapiområde man är verksamt inom. Är det cancer, onkologi eller är det inom infektionssjukdomar eller CNS? Det påverkar också väldigt mycket. Sannolikheten att nå framgång, i varje fall om man tittar på aggregerad nivå. Jag tycker också att det finns spännande nyanser. Orphan drugs är väldigt populärt. Särläkemedel, det vill säga som riktar sig till mindre patientgrupper. Det är en marknad som är lite speciell. De har regulatoriska fördelar för att det finns ett intresse av att få ut läkemedel. Det blir en friare prissättning. Så även om det är mindre läkemedel så kan de ofta bli väldigt lönsamma. Och ganska goda sannolikhet för framgång också. Drug delivery ett annat subsegment. Då tar man en känd substans och paketerar om den kanske man inte ska säga men man förändrar beredningssättet. Idealet skulle vara till exempel om man kan gå från en spruta till en tablett eller ett tablett till en film och så vidare och göra det lättare för kroppen att ta upp. Uh, så att, och där har man också mycket mycket högre sannolikhet till framgång. Nu blir inte ersättningsnivåerna eller royalties lika höga som för ett sprillans läkemedel men det är också intressant. Så jag går igenom lite sådana faktorer som jag tycker man, man ska titta på när man investerar i biotech. Anders, min känsla vad gäller forskning inom det här området att för 15-20 år sedan då var det fokus på stora, breda produkter. Nu är det precis som du är inne på mer nischade specialläkemedel. Har finansmarknaden och myndigheter hängt med i den här utvecklingen? Ja, jag tror det. Precis som du säger, det är en bra spaning att man pratar om såna här blockbusters, mer än en miljard i försäljning. Och det var ju förstås det För de stora läkemedelsbolagen så, så är det väl fortfarande så att de söker breda. Men där blir ju ribban så otroligt mycket högre. Om man ska nå en jättemarknad där det redan finns bra preparat. Då måste man verkligen komma med någonting riktigt, riktigt bra. Medan om man tänker sig en mindre nisch. Där det kanske bara finns något läkemedel. Det kanske är gamla läkemedel som inte är särskilt bra. Då, då är det så att säga, lättare att bli, bli bättre. För att bli godkänd måste man ju antingen vara bättre eller kanske lika bra som existerande preparat men med en gynnsammare biverkningsprofil. Så det är klart att ribban sätts ju högre ju högre man siktar också. Och det är kanske inte är där de stora framgångarna finns som privatinvesterare. För det finns inte så många blockbusters. Och Då är det bättre att sikta på de här nischerna tycker jag. Alltid lika spännande och kul att träffa dig Lars. Tack för det här och vi ses om en vecka. Tack Jesper.